Jag tycker om att åka motorcykel för att det är frihet och det är helt underbart när man är ute och åker med både vänner och man lär känna väldigt många olika människor. Och det är helt underbart helt enkelt. När jag var liten då åkte jag motocross. Jag höll på med det ett tag. Och det har nog satt sina spår. Jag kommer aldrig att sluta åka motorcykel. Det är jättehärligt. Jag kör motorcykel för att jag tycker att det är otroligt roligt. Jag blir glad av att köra motorcykel. Jag kör en sporthoj. Och jag kör både på gata och på bana. Det jag tycker är så himla roligt med att åka motorcykel är att det finns alltid något nytt man kan lära sig. Jag har provat roadracing, enduro, motocross, supermotard och sen nu så kör jag ökenrally då. Och jag känner fortfarande att varje gång jag ut och åker så blir det ju ett äventyr. Ja, jag heter ju Olle Sarri och jag kör hoj för att ja, det är ett väldigt, lite tråkigt svar då, men det är ett väldigt praktiskt fordon. Sen så att det är väldigt, väldigt roligt och skönt, det är mest en bonus. Men jag har kört i 10 år nu ungefär. Så nu är jag alldeles ny hoj också, det är väldigt roligt. Att köra motorcykel är det absolut bästa som finns. För mig är det perfekta sättet att ladda mina mentala batterier. Det bästa med att åka motorcykel det är väl en tidig vårdag när solen bara skiner och det gröna börjar spira. Man hittar en rolig kurva och det är bara ett jättebra drag.